Okej, tänkte visa vad min söta lilla katt har gjort med trådgardinerna. Hoppas ni ser tråden här, att det inte riktigt vart den slutar. Ja, den slutar i katten. Snyggt. Spektra, kom här. Vänta, lägg av. Sast in mig själv igen här. Konsten att förstöra en trådgardin. Och du ser nöjd ut.